God morgon. Klockan är typ 4:15 på morgonen här på lilla stationen i Järp. Och jag ska ut och resa en ganska bra bit. Och Västergötland heter målet. Så tanken är att jag ska åka runt en sväng idag. En rätt lång bit, tänker jag mig. Så det är därför jag åker så här pass tidigt. Så 5:20 går tåget om 5 minuter ungefär. Så jag ska ta det upp till Helsingborg och så jobbar jag mig norrut därifrån helt enkelt. Och så var vi igång på väg norrut genom Skåne. Och efter sådär 50 minuter så kom dagens första byte i Helsingborg. Och så snart när tåget från Stockholm hade rullat in på spåret bredvid så kom vi iväg norrut mot Halmstad. Genom Hallandsåstunneln. Och efter ett byte i Halmstad så kom jag på Öresundståget upp mot Göteborg. Så, Göteborgs central nu då. Det kan inte tro att jag ska iväg och åka till spårvagn nu, men det ska jag inte. Jag har bara 20 minuter på mig här nu, så jag ska med tåg som går 9:14. Ett SJ regional mot Karlstad. Så ska åka med den bit, tänker jag ta det till Öxnered helt enkelt. Så det blir det här tåget som står där bredvid. En Regina, jag vet inte om det är X50, X51, X52, X52 är det tydligen. Men jag ska ta den här upp en bit till Öxnered, tänker jag mig. Det ska vara SJ regionaltiden, men det är ju märkt Västtrafik och jag vet att det har ju Västtrafikfärg liksom och grejer, så ja. Tydligen, jag har inte börjat sittplats, men om man går in i bank 2 så ska det tydligen vara plats 81 till 104, tror jag det stod där, precis. De ska tydligen vara obokade, så någon av dem får jag ta i alla fall. Och så iväg upp mot Öxnered på vad som faktiskt är min allra första Regina, förutom X50 då. Och ska jag helt ärlig så Regina-klunket fanns ju definitivt där ju, vilket jag lite förväntade mig. Dock förväntade mig inte att det skulle höras så tydligt som det gjorde. Det hördes ännu mer vad jag trodde det skulle göra. Sätena var väl okej, lite i hårdaste laget om man nu ska åka ända upp till Karlstad. Men ska man bara upp till Öxnered så funkar det väl. Alltså jag menar, jag hade nog föredragit att åka Öresundståg framför dessa. Men för resebokningstimmen så var det absolut inget fel på dem. Och dessutom så gick ju resan upp dit ganska snabbt på Vänerbanan. I och med att den är designad för på 200, kanske till 250 km/h. Så, framme i Öxnered. Någon liten station med Vänerbanan. Där de möter den här Älvsborgsbanan som mellan Uddevalla och Herrljunga. Så tanken är att jag ska byta till buss här nu för att ta mig vidare till Vänersborg. För tågen går ju inte där av förklarliga skäl. Bron är ju trasig. Så det är tanken här. Det går en buss om, jag tror det är 6 minuter. Sen går den 5 minuter efter det också. Så jag ska ta någon av dem bort till Vänersborg. Så ses vi där. Så, Vänersborg resecentrum. Så ska med tåg nu vidare. Tror det går till Herrljunga. Så tåg där framme blir en X14, tror jag. Så den tänker jag ta ner till antingen Vara eller Vedum. Beror på om den är i tid eller inte. Det lär vara i tid, så det lär bli Vedum. Så har jag 5 minuter där på mig att byta.
det är så jag tänker just nu i alla fall. Så ja. I Vedum, också någon lite mindre station här. Det är mötesstation, så jag ska ner under spåren och upp på andra sidan. Och sen här om lite väl om 5 minuter, men i verkligheten snarare 7-8, så ska det komma en utrepet helt enkelt mot Mariestad som jag tänker kliva på och ta hela vägen till Mariestad då helt enkelt. Skarvspåret mot Mariestad som är mer känt som Kinnekullbanan. Med stopp på en del ställen som till exempel Stora Lebene, medan vi susar förbi andra ställen som till exempel Järpås. Och jag måste återigen nämna det att jag älskar verkligen liksom linje med skarvspåret. Det här bara tåget kränger till lite vid varje skarv liksom. Det är så himmelens mysigt. Större delen av Kinnekullbanan i alla fall. Så det var trevligt. Väldigt trevlig resa. I alla fall, nu har jag bytestid på ungefär 50 minuter här. Så jag ska gå och handla lite efter något att äta. Så det tänker jag ta och fixa. Och sen så jag ses väl här igen om ungefär 50 minuter. Eller för vad som är det är några sekunder när jag bara gör en liten transition-effekt. Och så ses vi sen. Sådär ja. Då har jag gjort det jag ska här och jag är tillbaka på resecentrum här i Mariestad. Jag ska med buss 504 nu mot Töreboda. Går om 10 minuter här från läge E. Jag har inte letat upp det riktigt än, så det ska jag göra. Ja, jag tar den hela vägen till Töreboda helt enkelt och så byter jag till tåg där igen. Så, framme i Töreboda nu efter en liten resa med buss 504. Så jag ska ner nu med SJs regionaltåg. Ta det till Herrljunga, ska byta till ett tåg på Viskadalsbanan där sen. Det är bara det att tåget ner mot Herrljunga är sent. Det är skylten där borta säger 4 minuter, men om man kollar upp 14.09 så säger den snart typ 11-12 minuter. Så bytet till Herrljunga är ju på 8 minuter. Så vidare inte det här tåget ska köra in 5 minuter nu ner till Herrljunga, vilket jag tror egentligen det tar lite under en timme. Så lär jag ju missa det bytet om nu inte tåget till Varberg från Herrljunga är sent. Och några minuter efter att tåget norrut hade kommit in så kom även tåget söderut mot Herrljunga och Göteborg. Bytet i Herrljunga blev det ingenting av, utan vi var fortfarande 12-13 minuter senare när vi kom in i Herrljunga. Så jag gjorde istället så att jag satt kvar ner till Göteborg. X40-tågen måste nog dessutom vara några av de bekvämaste regionaltågen vi har i Sverige. Så att de var väldigt bekväma. Enda klagomålet var att eltågen inte funkade. Dessa stambanan mellan Alingsås och Göteborg är dessutom väldigt kurviga. Det är nästan som man ibland undrar om man verkligen är på västra stambanan eller om man har råkat hamna på någon liten sidolinje någonstans. Tillbaka på Göteborg C. En planet att jag skulle vara här. Men det blev så. Så jag tänkte faktiskt att man får dryga till lite. Det blir spårvagn ner till Mölndal och sen också stå hemåt.
näst sista biten nu i Mölndal. Det blev rätt stressigt, jag är lite anhållen, men för att min spårvagn kanske typ hörde 3 minuter innan ordinarie arbetstid. Det verkar tåget vara typ 1-2 minuter sent. Tack för det. Så, Så, äntligen framme i Lund igen. Så då har sista biten ett enda tåg kvar som lär bli 1949-tåget till Ystad som ska åka från spår 3 nu. Så jag ska ta mig över dit och så tar vi sista biten. Spår 4. Så, tillbaka hemma i Hjärup. Ungefär 14,5 timmar efter att jag startade. Men det mesta gick i alla fall enligt plan. Liksom. Det var en sak som jag inte kunde göra för att tåg blev sent. Men ja, sånt hände väl. Så, men det blev bra ändå. Det var allt jag hade för idag i alla fall. Så vi ses i nästa video. Så jag ska hem och lägga mig nu. Så hej då!